Här ser vi nu på väldigt kort avstånd från parkeringen. De har lagt på nytt tak och isolerat på ny träpanel utanför. Nere kommer att bli kök och restaurang, uppe ett klubbrum, styrelserum och kulturrum. Här är vi nu på baksidan av klubbhuset. Här kommer uteserveringen att bli. Här kommer man också kunna sitta och ta sin pilsen och fira sänkningen. Här ser vi övningsgrinen och i bakgrunden hoppen. Så här långt har gräset. Här ser vi klubbhuset i en annan vinkel med chippinggrinen i förgrunden. Sen övningsgrinen, hoppen med ettans tio i förgrunden. Ranchen. Niohåls korthålsbana. Och här ser vi tians fairway och tians tees. Här ser vi kameran svepa fram över ettans fairway. Det är den stora djupa dammen ungefär halvvägs. Här har vi nians green där ett inspel med fade rekommenderas.